Några bönder utspridda över hela världen har i årets säsong av Bonde söker fru, jorden runt, fått chansen att finna sitt livs kärlek. Men det är inte en helt enkel väg att gå. Intriger och drama kommer som ett brev på posten när flera deltagare ska slåss om bondens kärlek. En av bönderna vars resa mot kärleken vi tittare har fått följa är travprofilen Anders Lindqvist, 70. Efter många år som verksam inom travsporten så flyttade han ner till Frankrike där han numera är bosatt. Anders har mötts av en del kritik från brevskrivarna då han ständigt fipplar med telefonen och tar emot samtal. De kände inte riktigt att han gav dem den tid som de förtjänade. I slutet av säsongen så hade Anders två brevskrivare kvar att välja på. Valet föll till sist på Charlotte. Charlotte väcker glädje hos mig. Hon får mig att känna mig varm, hennes närhet och sätt att vara, säger Anders. Efter inspelningen av Bonde söker fru, jorden runt så åkte Anders och Charlotte på en resa ihop. Men det visade sig att kärleken inte riktigt fanns där. Efter inspelningarna åkte Anders och jag till Paris. Vi tillbringade några trevliga dagar tillsammans där. Dock kände vi att vi var inte ett kärlekspar men goda vänner, skriver Charlotte i ett mejl till TV4.